Hej och välkomna med på en ny veckovideo. Den här veckan ska det handla mycket om vi ska åka upp till norr imorgon. Och nu börjar faktiskt ledigheten. Jag är en vecka ledig men vi ska bara vara helgen där i norr. Ska se på rusk. Men nu har jag faktiskt äntligen kommit våra nya Crocs. Nu ska jag inte halka i vinter. För de här, annars har de hållit med. Bottnarna bör vara ganska slut. Och som ni sa då är en video som jag föll med de här. Och jag har tänkt tiotals gånger falla. Så nu är det slut med det. Jag beställde dem från Holland och det tog 1,5 veckor. Det kommer nästan snabbare från Kina. Men jo, de ska vi ha imorgon på resan. Vädret har varit eländigt hela veckan, men nu ser det faktiskt lite bättre ut. Så det ska vara någorlunda när vi åker upp imorgon, men det får vi se imorgon. Det är andra huvudpersoner på jobb, klockan är något 5 kanske. Jag har mycket jobb ikväll, jag ska, som ni ser så behöver bilen tvättas. Det är en av de andra och så ska jag köpa lite förnödenheter som vi behöver till resan. Häng med! Nu är det tidig fredag morgon. Och nu börjar vi rusta oss. Det är riktigt klart, man ser målen dit. Nu ska vi iväg. Har vi bara att koppla vår vagn och på det sättet. Men vad är det här? Det är åt fel håll. Är det åt fel håll? Då har du ändrat den efter att jag har använt den. Ja, för jag har satt i fast den där. Vad har du satt i fast? Den där stången. Vilken stång? Nu ser jag ju inte vart det var det där. Du måste hålla i med båda. Jag vet det. Jag gjorde det har du gjort. Så där. Nu ska vi börja starta. Klockan är 6:30. Från hemmet. Nu är allt färdigt. Nu har vi 600 kilometer att köra. 6 mil. Kör vi ut från en dimmig hemstad. Här blir vi nog säkert i rödljusen ännu några gånger. Det är ju vår hemstad känd för. Att det alltid är rött. Men nu har vi grönt. Nu kör vi mot Lahtis. Och i Heinola ska vi ha första pausen. Som vanligt. Sån här dimma har det varit. Det här är en torra vägar nu. Vi är 25 kilometer från Lahtis. Och 45 har vi till första stoppet. Jag sa 6 mil där i början. Jag menar ju förstås 60 mil har vi åkt. Men annars går det bra. Det är lite morgonrusning bara. Första stoppet. Nu är vi i Vierumäki. Matka Keidas. Jag skulle ta där och stoppa mig. Ja. Nu ska vi få på frukost. Här fick vi frodig frukost. Vad är klockan 8 kanske? Ute är det dimmigt. Nu klockan är 8:16. 7:15. Nu ska vi
äta frukost och så ska vi fortsätta norrut. Nu ska vi åka vidare norrut. Det var god frukost. Här har vi stannat nu några gånger när vi har åkt norrut. Det är liksom bättre än där i Heinola ABC. Nej, den är upp den där som är helt bäst. De öppnar först 10. Nu är vi lite norr om Jyväskylä. Vi kan konstatera att i år är det mycket gulare bladen än det var i fjol. Vi såg den där videon från i fjol före vi kom. Och det var helt grönt i träden och nu är det gula träd som ni ser. Det kommer att vara säkert mera dit norr. Ännu mera norr. Vi är inte ens i mitten av Gotland än. Och det var förstås precis samma tidpunkt som vi får i fjol. Samma datum. Så. De hade lovat helt klart väder men det har varit dimma hela vägen. Sån här dis. Här framför polis. Jag kör lite hårt just. Man får bara köra 80 när man har husvagn. Inte brydd dem om till allt. Jag hade nästan 120. Nå det hade. Nej men när jag körde om 100 när jag körde om en långtradare. Men vi här i Lintulahti som vi brukar stanna. Nu ska vi se att det här är en katastrof. Det ser nog någorlunda bra. Toalettpaus. Glada karavanare hälsar alltid när det kommer andra karavanare emot. Regnmolnen hänger tunga över Pulkkila. Vi ska snart stanna och jag ska beställa där från Hesburga. Så är den färdig när vi kommer där. När man har beställt och betalt för. Det har varit fint väder ända sedan Jyväskylä men nu har vi inte så långt till Uleåborg mer och nu blir det bedrövligt. Men dit fram om det syns på kameran så dit är ljust igen så det är bara över Pulkkila kommun som det hänger regnmoln. Nu är vi fram. Alltså här på Hamburgaster. Vi har 80 kilometer till Uleåborg. Beställningen. Vi håller på att sätta ihop din beställningstag. Får vi lite lunch här. Mitt i ödemarken. Det här är en sån här oas. Det var min. Det var snabbmat. Det gick snabbt att äta. Och nu ska vi fortsätta. Nu regnar det. Nu kan vi nog åt det. Det är bort ekipage. Sånt. Nu var vi fram här i Bottenvikens strand. Camping Merihelmi heter. Här har vi varit förut och här har vi tyckt om att vara. Nu har vi slagit läge. Med det här utsikten. Jag måste Nu ska hamburgaren nu börjar tvinna i magen. Jag måste gå. Nu ska vi just komma fram öl. Jo. Ett litet ställe här, riksväg 4 går där uppe. Ja. Värmen är på jag i husvagnen och till komma fram har vi valt en sån här Tsingtao kinesisk. Så skål och välkommen fram. Tack.
Detsamma. Aj, aj. Vad gjorde så på svamp förstås. Här är sandstrand. Ja, men jag går inte dina kroxar. Är de bra? De är mycket bra de här, jo. De är inte såna här klappikor som den här andra, de var ju stora så. Det är en halvtimme till Solnäs. Här sån här stugor som man får hyra. Här kan man tälta. Jo. Det är här sån här ministugor. Och dit är strandbastun, dit har vi tid imorgon. Vi ska vara här 2 nätter. Och dit får man nog fram med husvagn dit. Eller husbil. Om man vill ha lite mer privatplats. Och dit är strandbastun. Ja, men det ska vi imorgon. Det ska vi inte idag. Ja, det filmar vi imorgon. Det är upp i september ännu, men sen stänger de den här frysarna. Det är nog vintern är på väg om någon vecka. Tyvärr. Jo, den kommer först hit norr förstås. Här är sån här grillstuga. Det är faktiskt lite glöd ännu. Ja, grilla och lämna glöd. Här får man bara grilla med kol. För här brukar blåsa så mycket att det inte blir gnistor. Och fryser. Jag fryser så in i saken. Det var så varmt i husvagnen. Vi märkte att de som grillade här före oss hade lämnat lite glöd. Så vi satt 2 korvar där. Men på riktigt får man inte lämna. Nej, men vi utnyttjar det ju. Den som har grillat här får inte lämna något glöd alls. Nej, men vi är eldvakt. Det tyckte och order. Tur att de tänkt på oss. Ja, nej, vi har nog anammat. Men jag tänkte när jag hade korv och här blev fin glöd. Ja, men jag väntar på det andra maten. Ja, men vi ska nog ha en korv och det hör ju till när man är ute på utflykt och kamp. Ja, men då äter jag inte något idag mer, det vet du. Nu äter det. Nej, för jag vill ha sallad. Jag vill ha korv. Havet är lugnt ikväll. Bottenhavet. Hon fryser men hon har en teknik som... Om du är vinterbadare så måste du måste kunna slappna av. Jag fryser ingenting mer. För jag tog ett och så slappnar jag av hela kroppen. Då fryser du inte. Jag fryser sällan och jag har sällan varmt. Så. Nej, jag har jätteofta kallt men jag glömmer att jag måste slappna av. Mig i pyjamas. Så här blev det med stolen glöd. Det får bli förrätt och salladen får bli efterrätt. Där är förrätten och där är huvudrätten med batong. Nu ska vi njuta och imorgon ska vi fara till Sverige. Nåja, nu ska vi hugga i oss. Är det gott? Mm. Här har jag den här bästa senapen till förrätten. Och så skålar vi för att vi har kommit hit.
skål fast det var plast. Mm. Men man kan inte ha här. Nej, Det var 1000 bitar Ja. annars. Men hänger med, imorgon ska vi till Sverige. Mm. Jag får säga god morgon, det är lördag morgon. Jag har satt på kaffevattnet. Oj. Den andra huvudpersonen så hon vilar än. Jo, det är jätteskönt. Där ska vi åka till Sverige. Det är dagens program. Och sen bastu på eftermiddagen. Men nu ska jag ta fram lite koppar till kaffe. Så där. Jag har nog kommit folk under kvällen och natten och till camping. Nu har vi diskat och nu ska vi iväg. Nu börjar det regna. Inte gör det något. Vi satt in stolarna och bord. Så här ser det ut. Träden bör nog vara lite gula där. Men på vägen såg man då var de ännu endast riktigt röda. Nu har vi varit en stund på väg. Det är lite söder om Kemi. Här är nog så gula träd. Och det är nu 8 grader och det regnar. Så det är nog vintern är på väg. Nu är vi i Sverige. Och vi har varit till en butik redan. Till Gottebiten och köpa gott förnödenheter. Och nu ska vi till Ica Maxi och se vad vi får därifrån. Där är Gottebiten och där är Ica Maxi. Jo. Det regnar som ni ser. Men inte kan vi åt vädret så mycket. Här är för rullstolar. Så här ser det ut. Så mycket mer för pengarna står det. Det var trevligt. Nu har vi börjat att göra. Man måste göra det vad man lovar. Man måste hålla det vad man lovar. Man måste sätta de här helt och mycket. Där har vi har varit att göra stora inköp. Där rakt fram. Vi satt så nära dörren som möjligt. Det är bara regn. Jag tycker det. Det får du bli van med. Nu är hösten här. Nu är vi ännu på väg till Systembolaget. Köpa någon bastuöl. Mumlar du? Ja, jag mumlar här för mina följare. Vi ska köpa bastuöl. Här var det rusning. Här kommer faktiskt finländarna att köpa. Alkoholen är billigare i Sverige. Och helt fullt. Stora mängder köper folk. Vi köpte inte stora mängder. För tillbaks till vårt hemland. Så var vår shoppingrunda i Sverige klar. Vi kom och se hit camping Tornium. Lite bom, man får inte ens få se hur det ser ut. Det står att det kostar att fara över bron eller dit. Men här är det ett stycke och dåligt skyltat var det. Tänkte inte hitta hit. Nu får vi tillbaka till dit som vi är. Nu är vi fram vid Husvagnen. Nu har vi varit då till Sverige. Och se. Det ösregnar. Men vi kan inte ta väder. Något vi ska njuta där inne i Husvagnen. Satt värmen på. Så. Sen blir det bastu lite senare. Vi ska äta lunch där i Husvagnen. Nu kokar vi lite fisksoppa till lunch. Det är sånt eländigt väder. Man vill inte få ut och grilla något. Det får bli fisksoppa. Det är nog säkert bra. Eller va? Jo, här är en kiva stig och det ska ha varit kiva men den är nog så hal när det är med sådana trä. Ja. Sådant lagat. Det ska ha varit kiva att gå dit. Vi myser här i Husvagnen då istället.
Det blir svensk fisksoppa med vitlöksbröd. Och nu har det lite minskat regna, eller det regnar inte alls. Och nu slår klockan 4. Det betyder att vi har bastu. Det har nog regnat så mycket idag. Nu ska det bli skönt med varm bastu. Strandbastu. Där har någon kommit till lilla stugan med motorcykel. De är passliga för på det sättet. Här är större och finare stugor. Vi är till bastun och här är några folk. Då får vi nog jaga bort. Hej. Fint väder. Jag tänkte bli där när vi badar. Nu har hon kommando. Så här ser han ut. Han blev rädd när jag tog byxorna nu. Han får bort. Nu har jag sett i kläderna på förställen. Inte kan du ha det? Jag är så gammal att jag kan. Jag kan du inte. Jag slänger dem i sjön. Så gammal är du. Han får iväg, ja. Han har inte sett förut. Det är fukt här så brukar jag göra. Så var första varv. Oj nej. Det var skönt. Dopp i Bottenhavet. Det skulle inte jag göra. Men det vet ni ju som följer. Jag är rädd för kallt vatten. Fy fan. Nåja. Känn frosten och kölden. Nu får hon. Duktigt. Ja. Nå så är det ju. Det var fint. Här går en sån här liten planka här nerifrån. Utebastu. Kallt vet vi alla att det var. Nu var det badat. Här är vi rena och belåtna. Och så tar vi en Kopparberg. Se det. Jag skulle nog ha ångrat mig om inte jag skulle ha farit i vattnet. Fast det var kallt. Jag tippar på 12. Ja. 12,5, men jag vet inte. Jag kände det kallt. Om någon vet så kan den Ja. skriva. No, inte hit. Ja, kanske någon vet. Kan någon? Det kommer riktigt kallt ifrån havet. Så tycker du ju. Ja, men så här känn bastukväll hade vi här. Vi ska sitta här ännu och sen ska vi klä på oss och fara till vagnen. Jag har varit 4 gånger här i Merihelmi. Vi tycker mycket om det här stället. Och det som... Vi har en gång varit mitt på sommaren och 3 gånger på hösten. Det som vi har alltid undrat, vi har aldrig ännu sett en båt, det sa jag på förra videon. Inte en båt, aldrig. Och så här fin skärgård det här ju. Nu är här ju fiskar i det här vattnet. Ja, det är konstigt. Att här inte finns båtar. Någon som fiskar. Ja, alla båtar överhuvudtaget. Ja, men jag menar... Mm. Om man inte ser andra båtar så har man ju alltid sett någon som fiskar. En gång var vi mitt på sommaren. Det var precis lika. Mm. Det blev en lugn kväll.
Och regnet slut. Nu ska vi äta lite stubbe. Räkstubbe. Hur stor bit vill du ha? Inte något stor. Herregud ändå. Jag måste hjälpa med det här. Oho. Det har nu blivit en liten tradition att vi köper endera skinkstubbe eller räkstubbe. Ja. Och det är vår kvälls fika här nu. Jo, Tar men vi det är så fik? något enkelt. Jo, Man behöver inte börja med något stort utan det så ska något bli enkelt, gott. ja. Och räkstubbe är ju smörgåstårta. Voileipakakku är gott. Oj nej. Oj vad det är gott. Oho. Nu åt vi faktiskt upp hela stubben. Det var så gott. Den var nog så god Mm. faktiskt. Det blev bara lite citron kvar. Ja men. Oj nej vad det var gott. Nu kan våra Men vi- bröder och systrar i Sverige. Men vi hade ju ätit soppa på dagen. Ja. Mm. Godnatt! Imorgon får ni följa med vår hemresa. Vi ska åka här från norr till vårt hem. Så på det Det sättet. var vilda kissar. Det var det kiss. Och Christer och Toffe och Sanna Alla, och ja. Kasper och Teresa. Alla våra nära och kära. Jo. Nu är det söndag morgon. Vi gick tidigt och lägga oss igår och nu är vi på väg. Den är lite före 8, kvart före 8. Vi har åkt ett stycke redan. Nu ska vi åka hela dagen söderut. Och kallt är det kom isvarning här just. Det är bara 3 grader varmt. Vintern är på väg med stormsteg. Nu är vi. Men vi ska åka hela dagen. Ja, vi har husvagnen med. En blev inte dit. Här kom 2 älgar över vägen. Hon sa. Så man ska nog vara försiktig. Vi fick bra stanna nu. Det var riktigt 2 stora älgar. Stora, ja. Jag hann inte filma riktigt. När det är sån här dimma. Ja. Här är Varki. Första stoppet, ja. Pyhä Salmi. Här är klockorna. Här har vi någon gång förut stannat. 2,5 timmar har vi åkt. Och nu har vi 181 kilometer till Jyväskylä. Vi är inte riktigt halvvägs än. Det har gått bra. Det har varit dimma. Det var halva vägen. Och så har man fått vara aktsam för älgarna. Som ni såg där då så kom älgarna. Men hon såg dem i tid. Nu såg jag sen. Vi kör försiktigt alltid. Det är inte något. Nu tog vi fika. Och lite saltigt. Och så fortsätter vi. Det här är sådana klockor. Ja, folk. Pensionärerna försöker plinga dit på dem. Det kommer en buss med pensionärer. Nu kör vi förbi Heinola. Jag har zoomen på. Ta bort den. Där. Och vi stannar där vid Jari-Pekka heter det och åt lunch, men det var vidrigt. Vi tyckte inte om aldrig mer någon rödbetssoppa och vad fan. Så började det lite lysa här att bilen skulle vilja ha oljebyte, men det kan vi ju nu inte på en söndag här.
utföra. Så det får vi få med imorgon när det är vardag. Och jag är ledig. Vi har 1,5 timme kvar att åka och så är vi hem. Det har regnat nästan hela vägen, men hit söderut är det fint väder. 20 grader. När vi startade så var det 3. Liten skillnad i vårt land. Och nu bör man se silhuetten av vår hemstad. Det är alltid speciell känsla när man kommer hem från ett äventyr. När man ser sin hemstad, första husen och butikerna. Så bör det här äventyret ta slut. Allt roligt sluta. Men man ska inte vara ledsen för att något slutar. Man ska vara glad att det hände. Eller va? Så där, nu var vi hem och vi kom hem i det finaste vädret. Över 20 grader varmt. Nu ska vi sitta lite här ut. Vi är ju lediga ännu imorgon. Och jag är hela veckan. Nu ska vi tacka åt alla som har sitt ända till slut. Vår vecko och äventyrsvideo. Häng med och prenumerera om ni inte har gjort det redan. Kommentera. Vad tyckte ni? Vi tycker om kommentarer. Så ses vi igen nästa söndag så får ni se vad vi håller på med sen. Hej då! Hej då säger hon och... Patrik från Tarkis, han filmar varje dag. Med kameran i handen, han går och står i rad. Från hem till Thailand, han visar oss allt. Hans vlogg är äkta, den är aldrig kall. Patriks bok är bäst, ingen kan förneka. Han talar svenska, här får vi veta. Från morgonens kaffe till kvällens strand. Patrik från Tarkis tar oss i hand. Hummer och middagar vid sjö. I Thailand han simmar, det ser vi ju så. Med vänner och familj han delar allt glatt. Patrik från Tarkis gör livet så skatt. Patriks bok är bäst, ingen kan förneka.